Hallå Emma. Hallå Emma. Vad gör du för något bus? Pappa. Atjo! Atjo! Ska jag äta din finger? Atjo! Är din busunge? Atjo! Kommer det? Tjo! Hallå mamma, ja. Hallå mamma, säg. Alltså, vad är det så? Tjo! Kom jag ta dig. Bö! Bö! Tjo! Eller hur? Atjo! Är du så söt? Har du mat runt hela munnen? Har du ätit mat? Vad var det för något? Tjo! Hej busan! Hej busan! Ja? Amor! Bus! Hej! Är du mammas bus? Tjo! Det är roligt med det. Vad gör du för någonting hemma då? Ha? Ska du gå och bada dig lite nu? Och sen... Inte? Var det inte bra? Bada lite. Sen ska Emma gå och sova. Jo. Tjo! Vi stänger av den där nu då. Oj, vad det blåser. Vet du vad, Emma? Innan ska det bli storm. Innan ska det bli storm. Och regn ute. Uscha blä. Regn och storm. Kommer från Norge. Nej, det är inte mycket bra som kommer därifrån.